Well, let's see if we can find the feral call. Up and did we actually kill these guys? We probably did. We'll see. We'll see soon enough. No, we didn't. Only the one. Die, motherfucker. Die, motherfucker. Die. To go the long way around here. I think we do. Oh well. Out here. Yes. Is your friend here? Ah, there's shit ton of stuff here that we missed. You know that. Ah, big fucking crab. Well, fuck that shit. You need to go around. Go around where? The spawner for Fern Keep. Mm. Den är nummer 17 där, så att ut och så att vi Den var lite och så lite obskurd. Typ att röja runt här så att vi inte vänster. If I can pick up the rest of the stuff.
It's up this up the stairs. I was about to say. Is it? The cell sword set. So ooh. Probably not. Form the Black Knight, no. I did see a thing that we didn't pick up. Well, that might be more easily accessible from inside. No, it wouldn't be. Did we actually get that bonfire? Maybe. Like what? The one that's... Yeah, we did, I think. The one that's close to the ruins of the keep here. We can't get this right now. Yiddish and German. Here. Ah, fucker. God damn it. Are you? But I need time to eat my pizza as well. So. Yes. But if you go up there, you can drop down and get
whatever sound there is. The Polar Night set, but I think we have that, so it must be something else. Might be easier to go for the other vampire and the I'm pretty sure we do. It's the one that's by the entrance to the Keep Ruins. Yep. We're coming down from the Christmas. You can't get there from this side. You have to go from the other side. You have to go from here up the stairs and through. About that. Oh, yeah, the sorcery teacher. Yeah, right. I think we didn't get the sorcery teacher because we don't have enough intelligence. Probably. We need 10 intelligence to get him. I think so. Oh. I thought, well, nothing has changed. You're not. It is either a natural fit. Be on your way then. You're unkindled. Shouldn't. What's our stats look at actually look like? Nine. Did we want to get him to fighting crime? Nah. Okay. Yes. Is that how it is? Then we are through done. Enjoy your long. I've lost my touch. No, we don't. And of course, there's always this. Yes, fuck these things, all of them. I'm trying to remember if there's anything up there that we might have wrong. I don't think so. Oh, there's a bunch of colors.
Oh, got him. Oh, yeah. Because he said, oh, you're back. Yeah. Oh, then back to the... Great choice, Irithyll Dungeon. Of course. Because that's where we have to go. Well, it's dead now. Ah, yes. I know what's gonna happen. Do you know what's gonna happen? Shit. No. Doesn't have an effect, though. At least not in the first couple of places. Let's see the message. And it goes away. Far short. Oh, yeah. That one's locked. This one's empty.
now have the great magic shield. That gives fire. Because I took out the one that's... Wait, what? Yeah, those people. Okay, did I kill it? I was thinking of letting it live. Just a bunch of assholes there. What? Oh, she did the curse thing. Cheers. Cheers. As they bear the leaden silence of Londor. On the upside, we're not losing any souls. Oh, that's good. Down you go. There's nothing? Okay, good. This side. You, I see. Now you're dead. Anything else there? No. I'm gonna smith it. Dragit efter att det slutade streama. Kanske? Bernie. Oh. Fucking hell. Are you still alive? Why are you still alive? Gosh darn it. Fire. Hey, that was a repair power. Charcoal. Ah.
vi har även sex och något mer lite kortare. Den här fyra, den är kortvarigare, men jag har flera av den. What the? Okay. Vi behöver skaffa mig en charcoal pan resin då. Jag glömde bort att jag inte hade det stora svärdet. Jag hade det lilla svärdet. Men det var hennes sänka... Det var ju tossigt. Yep. There we go. Yep. Man kan döda den ändå. Men... Nej. Det är ju en kvinna och kvinnor, det är snälla. Breaker is key. Det är hans vårdfönster på andra sidan. Det är att vi går till den här ovansidan här, tror jag. Jo. Vi kan öppna det där. Jag vill inte kolla på de här cellerna. Nej, det är inga celler här. Den sista som är sån. Attraherar typ alla fiender inom avstånd. Sista liket som skriker. Eller ska vi skita i dem där? Kill dem. Vad är de där igen? Men just det, det var bara sådana här, det var inte jävligt. Har du tänkt så? Vi ska ta och kolla på möjligheten.
Jag vet inte, för mig funkar så. Nu kan vi, om vi vill, kasta oss ut här. Ja, men har vi ett call som gör att vi kan göra fire gems? Ja, det har vi. Frågan är om, vill vi göra det här ditt fire sword? Ja, det går bort sen. Ja, jo, vi har ju shriving stone, så att det är det som väl har för mig. Jag tror nog det faktiskt. Vi kan kolla i alla fall hur det ser ut. Vi borde ha nog med souls för dessutom. It's good to see ye in good. What needs? Oh, my. This coal is from the Undead Legion. Used to forge the weapons of Farron's Abyss Watchers. A fine prize. I'm honored to be endued with it. Now I'll be equipped to infuse special gems. Praise the gods, eh? Time to put this brawn to use. Ja. Vi kan till och med göra det här till +4. Utgivs weapon. +5 till mig. Heavy, sharp, refined, raw, crystal, fire. Ta bort scalingen. Gör det. På andra sidan så... Ja. Jag tror faktiskt att det är ett bra val för vår del. Vi är inte så beroende av... Pretty, be careful. Ja. I don't want to see my work. Plus en fire sword.
tried fire. Well, that's a good message. Problem solved itself, didn't it? Yes, you see. Eldsvärd. Stunlockade mig. The bastard. Oh,
yeah. The le short day is too. Det var man där. Cheers. Så. Do a barrel roll. Are they cool there? Huh? I think jag skulle springa in här. För att komma vidare. Ranko någonstans. Nej, jag jobbar. Alltså min metodik baserad på helt ohämmat bumpande av R1 framförallt verkar ju onekligen faktiskt leda mig någon vart. Så you know. Göra tvärtom från mig och faktiskt gå upp de här trapporna. Se vart de leder. Leder till exempel till en item. Det är han dyker ut från kant.
veta att det finns en item om du går ut genom fönstret och upp för trapporna. Skål! Skål! Men vi kan konstatera att saker här nere var till att kämpa efter fire damage. Ja, men då måste vi öppna dörren och då kommer han komma ut varje gång. För man kan stänga dörren efter man har. Nej, det kan man inte. Kan man inte? Nej. Då öppnar du. Men nu kan vi gå tillbaka in där och ta en... Ja. Du följer min upp. Nej, men jag skiter i den mimiken och basiliskerna. Men det fanns en del, den hade en bra dropp på alla fall. Ja, men då kommer det en massa basilisker också. Det ligger inte bra. Det är två kistor bara, en är en mimik. Ja, det är den som är specialbelyst här framme. Eller ja, du kan se vilken det är. Bara, den är inte en mimik.
den till vänster är mimisk, den till höger är det vita. Ja, där kommer de här, ja. Oh fucking basilisks. Kommer inte ihåg Tove och faktiskt tog hand om basiliskerna som var i Faron Keep. Jag tänker försöka gå igenom saker från topp till botten här. Att, what the hell? Hur kommer det sig att jag aldrig... Ah. Old sorcerers out there. Och vi har nu the old cell key. Som du plockade upp när du var där nere och härjade. Lite besviken att ingen av dem har droppat sina items än. Ja. I see you. Ja.
Skål. Ja, det är spännande då. Vilken som på den. Ligger den här eller? Ja. Sorry about this. You might want to heal, buddy. Oh, yes. Don't call me buddy, pal. Thank you.
här var inte okej. Ja. Ja, just det. Nu får ni knät. Nu kommer den spännande biten. Skål förresten. Skål. Ska jag kasta mig ut här eller ska jag ta faktiskt rensa ut det här bygget? Svaret jag ger mig själv är rensa ut det här bygget. Det var lätt att komma.
well, Matt. 'Tis good to see what need. Keep going. There's the short of some. Are you still away? No words, yet, but you're fine, Matt. Pretty, be careful. Ah, borde inte han ha... Ah, there you are. You know I'm a petty thief. Well, perhaps everyone's... I might as well. Well. Parkour menar du? Jag ska köpa... Ah, här. Behöver vi komma hit igen? Det är om vi kan göra mer liksom. Och det är framförallt så är det den här stegen så kan vi ta oss tillbaka dit utan att det är massor i Sverige. Men här är ju en user wall. Så här kommer vi bara ner till... Just det, här finns det en... item. Skita i.
slipped you those red eyes sometime. You're making if you and kill has been a problem. I can see it in your eyes. Nej, Patches är ju inte, han är inte där. Han är ju uppe i tornet, så stegen är skitsamma. Nej, det är mer... Careful. By the gods, curiosity is gonna kill you, kittens. Some places are better left alone, you know. Oh, sorry. Am I a tad too late? Kolla om jag klarar av det. Rampatches är en merchant nu. Patches. Ja. Hej, Christy. Ooh, good. But what do you really need? Let's take a EM such as a... Just det, vi kan ge henne Firekeepers, så. Welcome home, speak thine heart. Och vi har nästa slag. Much like what lies within me. Mm-hmm. Let it find its own place within my bosom. She will understand. We are both fire keepers after all. Forgive me, sister. May the flames guide thy way. Farewell, Ashen One. Ocarina of Karim. Helvete björn. Lite. Ah, there you are, unkindled one. I am pleased to have a pupil as dedicated as you. Yes, here we are. It's been long indeed. With this, I can teach you more sophisticated pyromancies. Splendid. I can boast I am your tutor a little longer. Do not be gone for long.
förstås naturligtvis gå fel, men jag såg i alla fall till att vår paramount teacher fick sin tome. Men det där är inte rätt håll. Var är den jävla utgången nu då? Andra hållet. Nej, det är ner och så är den andra trappan. Nu. Oj, jag tänkte jag säga, men nu var det ju inte alls det. Bevis det. Det är ju inte här. Alan All Souls Retreat. Skål. Behöver inte lämna in förrän det är klart. What? Det var inte perfekt. Skål. Skål. Whoever our third viewer is, we are currently not doing very well. Ah, Bernie, welcome to box. Vad var det jag sa att vi borde göra, som vi borde göra här? Just Offer Sinners of the Lord. Aldrich har vi inte. Ludleth är redan på sin plats. Beast Watchers tror jag är de enda vi har faktiskt har plockat. Det slår mig att det är ju därför vi behöver hjälpa Sigvard. För att få backup när vi går och letar upp Jorm. Det behöver vi inte ens när vi plockar upp vapen. Ja, när vi väl plockar upp Stormruler. När vi väl plockar upp sen blir det lugn och så. Jag väntar nu här. Det var för långt att göra.
The hobos. Kommer du ihåg när vi sparkade ner? Jag tror det, va? Och hans kläder. Eller? Ja, Uchin. Ja, fuck that. Just det, ja. Det är det jag tänkte göra. Oh well. Ring on Tiling Prime. Bra. Jag vet att Patches redan har sparkat ner oss. As it were. Jag tänkte ta och se om jag kan lyckas tredje gången gilt, eller fjärde eller vad nu blir. Pigger du? Well. Det går ju så där i väl. Ja. Jag börjar känna att vi kanske borde runda av. Ja, precis. Vad tror du? Let's do that. Let's aufgerunden. Ja. Gå på de patches där upp. Nej, han är ju på den sidan. Nej, han är där. Vi kan ta två till. Vi kan ta igen. Vi kan ta igen. Yep. I forgive you, Patches. All right, being a... Can't find anything you like.
the worst things happen at sea, kanske. Då försöker väl jag då. Inte att jag tror att det kommer att vara så mycket bättre för mig, men... Vi var fan med aldrig där uppe. Jag tror jag bara blev fickad här av. Draken och här har vi... Då har vi tagit det och sen är det ner här. In här och så har vi Gold Pine Resin. Firebombs, bra. Thank you.
Ja, just det. För att få en gesture. Och då kan vi ta och skicka iväg patches. Och patches? Nej, det är det. Och sen så gör patches bara man tar iväg. Det är det man behöver för att han ska överleva i utbild. I can see it in your eyes. If you fancy then kill ears, I can see. If you then ears, I can. If you then kill ears, I can. Ah, you know I'm well. Everyone's I might as well. Thank you. Yes, I would be glad we made. Ah, I see you've made Greenrat. A slinking rodent. But he did me a good turn back in Lothric Dungeon. Doubtless I should do something about that little bit. Well, maybe not. Well, I can hardly believe he's still. Ah, I see you've made the step. Oh, the. The step as well. That'll be enough. See a proper red-eyed orb, then kill the dark wraith. Survive. He has been a prisoner for many ages. I can see it in your eyes. If you didn't invade, didn't pillage. Han dyker upp där, om det är någonting man kan göra som gör att han dyker upp där sen. Jag kommer inte ihåg vad det är. Found a proper red eye. Brilliant. I knew. Now invade, and if you grow weary of your duty, come on. There we go. Can we hold another? Yeah.